Så är alltså, nu är det onsdag och jag har fått in ett par autografer idag igen och det är ju kul. Och det förstörde ju, ja, ni som var barn på 90-talet kanske kommer ihåg den här första, jag vet inte, själv kommer jag inte ihåg jättebra, men det fanns någon tecknad figur som hette Bonkers som gick på TV på den tiden, och jag kommer ihåg att jag brukade titta på det och att jag tyckte det var roligt, men då så kommer jag inte ihåg så jättemycket av själva serien, men kommer ihåg figuren i alla fall. Och så nämner vi en fotograf här från Dick Eriksson som gjorde rösten till Bonkers. Och det här är en bild på Bonkers. Han såg ut så där. Någon typ av kattdjur tror jag han var. Men inte oriktigt. Men han har signerat bilden här i alla fall, som ni ser. Så. Och sen har jag fått autograf från en författare också. Eller två autografer fick jag från honom till och med. Det är Björn Hellberg. Han har signerat här på något papperslapp där då. Här har han signerat en autograf till från honom. Där han har skrivit en personlig hälsning till mig också, som ni ser. Och den är ju daterad också nu till juni 2020, som ni ser. Så det rullar på lite nu med autografsamlandet och det är ju inte dumt.